Hej! Gone Camping befinner sig i Tyskland i det här programmet, närmare bestämt i Koblenz. Och anledningen till att jag har valt den här campingplatsen som utgångspunkt, det är nämligen för att Renfloden möter här Mosel precis bakom mig. Och då förstår ni att det här blir ett program fyllt utav både vin och vatten. Välkomna! Vi lämnar Koblenz och beger oss västerut in i Mosels vindlande dalgång. Och det är verkligen ett dramatiskt landskap som floden mejslat fram. För 2000 år sedan så var det romarna som härskade här i området. Och för att säkra att det alltid fanns vin till trupperna, också i den här delen av det romerska riket, så började man plantera vinrankor längs sluttningarna. Oavsett vart du vänder blicken så har du en vy framför dig som platsar på vilket vykort som helst. Men det är inte bara naturen som tjusar. Längs flodstranden ligger också vackra byar och imponerande slott. Ett sätt att komma lite närmare kulturen och naturligtvis också vinet här i Moseldalen är att besöka området när det är vinfestivaler. Och det är ju nästan jämnt faktiskt. Just den här dagen så är det Kochem som håller hov. Den sista helgen i augusti så går en av Mosels största festivaler av stapeln. Under några dagar så fylls Kochems smala gränder av mat, musik och människor. Och så vin förstås. Över hela härligheten så vakar Reichsburg, den imponerande borgen från 1100-talet. Den som besöker Kochem under invigningen bjuds också på ett imponerande fyrverkeri. Medan raketerna lyser upp natthimlen så ska vi bege oss till Caravan Salon-mässan i Düsseldorf. Här på Düsseldorf-mässan så finns tiotusentals kvadratmeter med utställningsyta och otaliga utställare. Men det finns en svensk husvagnstillverkare. Intresset för svensk kvalitet och hög komfort är stort. Och i montern träffade jag försäljningschefen Johan Skogryd som berättade om Kabes storsatsning. Under min tid då, som över 10 år på Kabefabriken, så har vi aldrig presenterat så mycket nyheter på ett och samma modellår. Så att, i många områden så visar vi en helt ny husvagn designmässigt, både utvändigt och invändigt. Och toppat med lite ytterligare funktioner och lyxfunktioner. Kliver vi in i det då så är det ju ett helt nytt designspråk vad det gäller överskåpen inne i vagnarna och delvis färgsättningen också. Utvändigt går det ju mer om man tittar på en bakända på en husvagn idag. Sen LED-lamporna kom in i bilden så går det att jobba med former på ett helt annat sätt och få ett designspråk som ger lite kaxigare attityd. Kanske inte alltid som man behöver all den service som man kan få på en campingplats, och då kan en så kallad ställplats vara ett alternativ. Jag har spenderat natten här i Nef, ligger ungefär en halvtimme från Kochem, och för 8 euro så får jag ström och så den här utsikten. Vi lämnar Mosel och kör österut mot Ren, Västeuropas största flod. Ren sträcker sig huvudsakligen i nord-sydlig riktning, men på ett ställe så viker den av rakt västerut i 30 km innan den fortsätter på sin nordliga bana igen. Och det här vi hittar området Rheingau. Mitt mål är den vackra lilla staden Rüdesheim som ligger alldeles vid floden. Att strosa längs de vindlande gatorna är ett nöje i sig. Men jag har siktet inställt på de intilliggande vinodlingarna som domineras av Rieslingdruvan. Här träffar jag Johannes Leist som 2011 utsågs till Winemaker of the Year i Tyskland. Och han berättar vad det är som gör området så unikt. This point here I think it's a great place to get an overview what means Rheingau, because for me it's so important that you really try to separate a little bit how we say the upper Rheingau and what we see here, so lower Rheingau, because the wines are so different because the soil is so different.
Johannes har vinodlingar på flera platser i Rheingau. Men han blandar inte druvorna, utan hans filosofi bygger på att varje områdes personlighet ska avspegla sig i vinet. Och här i Rheingau så är variationen exceptionellt stor, vilket gör att man kan skapa viner som smakar väldigt olika, trots att de kommer från nästan samma plats. I think in general you can say the wines from Upper Rheingau are a little bit more heavy. In general, maybe a little bit more yellow fruit aromas, more tropical fruit aromas, and the acidity, no doubt, is higher. And in Lower Rheingau, from the steep slope, I think the latter had is minerality. From the stones, you get a lot of crisp and a little rounder acidity. Jag passade på att fråga Johannes om hemligheterna bakom hans framgångar. We really take care very good of our vineyards and the vineyards themselves, especially in Rüdesheim, in the steep slope vineyards, they have a very, very high potential. So there's no quick secret that you have that no one else has? No, there is nothing, maybe like spit in a tank or something. Unfortunately not. It's much, much more. And it starts with pruning in February and it ends in November after harvest. So it's 10 months of work, pray, hope, yeah, blood, sweat and tears, and a lot of wine too. Yeah. Skål. Skål. Att få avnjuta ett ljuvligt vin, omgiven av de rankor som en gång producerade druvorna, det blir en svårslagen upplevelse. Att dessutom göra det tillsammans med en av världens främsta vinodlare, det är oförglömligt. Så! Med tanke på att det där var nog det absolut godaste vita vinet som jag någonsin har druckit, så var jag tvungen att köpa med mig några flaskor. Vi lämnar vinområdena för den här gången, men vi behåller kontakten med vattnet, för vi ska ner till Bodensjön. Bodensjön är en av Europas största sjöar och ligger på gränsen mellan Tyskland, Österrike och Schweiz. Längs sjön så finns flera campingplatser, ofta belägna bara ett stenkast från stranden. När det gäller standard och service så påminner de tyska campingplatserna mycket om våra svenska. Och när det gäller elen så funkar de blå trefaskontakterna. Dock så är en sladdvinda bra att packa med, för det kan vara långt till elplintarna. Något annat att tänka på, det är också att campingplatserna låser in- och utfarterna för biltrafik under kvällar och nätter, och ibland också ett par timmar på dagen. De många cyklarna på campingplatsen vittnar om att här finns utmärkta förutsättningar att utforska Bodensjön på två hjul. Har du ingen egen cykel så kan du hyra en för ungefär 90 kronor per dag. Vill du cykla alla de 270 kilometrarna runt sjön så får du räkna med 5-6 dagar, inklusive tid för sightseeing. Men den som vill kan gena med hjälp av de många färjorna som trafikerar Bodensjön. Själv så är jag på väg till områdets i särklass största turistattraktion, Mainau. Varje år så kommer drygt 1 miljon besökare till ön för att njuta av blomsterprakten. Här träffade jag trädgårdsmästaren Mattias Wagner, och jag frågade honom vad han tyckte var den största utmaningen. The biggest challenge is to keep Mainau interesting every day. It doesn't matter when you come, if it's a day in April, if it's a winter day, if it's a day like today, Mainau must look great and flowering, and it must be for you like it is made just for this day. Under vårt besök i slutet av augusti så var det två saker som Mattias var särskilt stolt över. Dels så hade rosorna sin andra blomning, och i trädgården så finns över 400 olika arter. Och dels så började Mainaus mer än 12 000 dahlior att blomma, och tillsammans så bjuder de på en svårslagen blomsterprakt. Historien om blomsterön började i mitten på 1800-talet när storhertig Friedrich köpte ön och började plantera exotiska växter i den privata trädgården. 100 år senare så tog en svensk greve över den då ganska vildvuxna ön. Count Lennart came to Mainau in 1932. He found an island, a green swimming jungle, he said. Sedan så följde en lång period av gallringar och nyplanteringar för Lennart Bernadotte.
och hans projekt följdes med stort intresse av bygdens invånare. As long as the Bernadottes have the decision, the mine now is open for the public. Nowadays we are open every day, all year round. Jag är inte någon blomsterfantast, men det är svårt att inte falla för Mainaus charm. Parken är lagom stor, den är otroligt välskött och så är den belägen på en vackert kuperad ö. Krydda det med ett slott från 1700-talet och blodsband till det svenska kungahuset och du har en unik och väldoftande turistattraktion. Tack så mycket för att ni har varit med oss under vår rundresa här i Tyskland. Vi är snart tillbaka med ett nytt avsnitt, en ny destination. Hoppas att ni är med oss då också. Vi ses antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Festivalen vi besökte gick av stapeln i byn Cochem. Vill du prova några av Johannes Leist viner så finns de också på Systembolaget. Mer information om Blomsterön finns på mainau.de. Under vår vistelse så bodde vi på Camping Rheinmosel i Koblenz, Neff Ställplats och Campingplats Konstanz vid Bodensjön.